Han är inne i supermarketen. Ja. Vi är inte så långt därifrån, va? Don't think so. Det borde ju vara snett över här borta, förbi huset här. Ja, här är sjukhuset också. Nu släckte han ficklampan. Ja. Nej, nu, han är fortfarande här inne. Vi är på G. Jag vet inte hur mycket man kan springa, man vill inte svimma heller. Liksom. Nu gick han till huset som är väster om supermarketen. Ja. Där inne och lyser. Jävlar, det var någon som bara kutade om mig. Jävlar fort du springer, Pigga. Ja, men du vet du. Det vankas ju blod. Det vankas virgin här. Där såg jag fick lampan, ja. På trädet. Vad undrar om han såg mig nu. Får inte dö nu. Vi är snart framme. Ja, det gjorde han. Jaha. La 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 la. Där är han. Ja. Nej, det är jag som lyser okay. På. Ja. Är han där inne eller? Nej, han är utanför. Ja, man kan ju komma till långt. Alltså. Jag måste försöka slå ihjäl han. Var han på framsidan, baksidan? Vart? Ja, nej. Lys upp nu, Subben. Jag lyser på. Lyser på. Ja. Vad är det? Skjut! Är det han? Jag vet inte. Give me your blood! Han är blått. Han är blått och mask. Han blöder där. Ja. Han fick slå honom. Han spade. Ja. Jag tar han. Backa bara. Missade du på det där? Jävlar, nu skjuts. Ja, flutta på er. Nu, så. Lota fort innan han loggar. Ja, move. Så. Ta väskan då. Ja, jag håller på. Ja. Bra. Han hade, vad heter det?